Den här sagan, Mästerskräddare, det var en sån där favoritsaga för mig när jag var liten. Så när jag kom att tänka på att jag skulle kunna använda den för att göra det här för operan, så jag vet inte riktigt varför, men jag blev väldigt glad när jag kom på att jag skulle kunna använda den. Måste man ha någon att kliva på? Då är det väldigt bra om man är tre. Det handlar ju om ett barn, om Bobo, men vi låter henne vara tre olika artister då. En sångare, en skådespelare och en dansare. Kom jag ganska tidigt på att man skulle få lov att göra så här stora möbler. Allting skulle vara stort så att man får känna sig riktigt som ett litet barn. Här är Bobos tandborstar. Hoppas han ska kunna sitta bra här. Dirigenten som också är en grävling. Det är väldigt många gosedjur i den här föreställningen. Bobo får en massa gosedjur för att hennes föräldrar har dåligt samvete. Det är ju ganska mänskligt och väldigt vanligt, tänker jag. En stor del av den här föreställningen handlar ju om barnets fantasi om hur det kommer att bli. Man får se hur Bobo gestaltar, hur hon leker, vad som ska komma att hända nästa lördag. Det här är storlek 44. För det var inte tänkt alls att jag skulle göra precis som den är, om en skräddare och en liten farbror. Men det gick att använda på en annan situation. Det här att vara ett barn som blir lovad en massa saker av någon av föräldrarna. Men Bobo, till en början så säger hon bara, precis som i sagan, tack så mycket pappa pappsen. Stig Lindberg vas. Modell större. Fantasi och verklighet är inte så noga avgränsat som det är för vuxna. Vad som är dröm och verklighet. Det är roligt att jobba med, tycker jag. Och här är något som jag inte har sett. Åh, ett lejon. Det här är väl typ det roligaste jag har gjort.